Oh, ska se om vi kan få en liten fågel. Ja, jag har en fågel. Jag har en fågel. Så. Jag hörde ett liksom creeper-ljud när jag gick förbi här. Det var läskigt. Är det du som gör creeper-ljud? Sluta! Sluta! Wow. Du... Du, snälla, varför gör han så? Så det här ser inte bra ut. Men, åh gud vad du är läskig. Så där, nu kan vi så hitta de där diamanterna. Var de nu var någonstans. Ja, där är han ju. Det var de diamanterna jag letade efter, hela tiden. Jag kan inte ha glömt några diamanter. Ja, det var väl allting. Jag kan inte ha glömt något nu. Nu är vi klara. Nu ska vi... Ska vi upp? Vart kommer jag ifrån? Få lite guld. Oh! Kan han sluta? För gärna har dem. Okej, vi gör så här. Vi säger inte till honom att vi har två stackar järn hemma och yes. Kolla här, gratis järn. Oh, oh god. Okej, sluta. Jag måste ta det igen. Idag har vi skämmat människor på mer järn än vad du någonsin kommer behöva. Alltså seriöst, det här är sjukt mycket järn. Kolla hur mycket järn jag har. Ser du hur mycket järn är det? Oh, det där var en spindel, inte en creeper. Men idag så kommer vi faktiskt att... What? Oh my god. Vad händer? Okej, vi har ett diamantsvärd med sharpness 5. Hoppas att det var kul. Vi hörs en annan gång. Tum upp om ni läs inte vad han skrev. Hoppas ni hade det jättekul. Vi ses en annan gång. Tum upp, tumma ner och subscribe, unsubscribe. Allting du behöver göra. Du kan till och med skriva en kommentar om du vill. Vi hörs nästa gång. Hej då. Hehehehe.